Vad ska vi göra nu? Experiment. Experiment på hög nivå här. Nej, bomb heter det. Hillbilly. Ja, tar jag bara. Stickar ner en, gör lite uttag i sanden där och så får vi se. Fint litet hål där. Ja. Nervositeten ökar. Försök 1. Och skaka lite. Verkar den ens expandera eller? Då är det för lite kaustiksoda. Det tror jag. Fail. Ja, försök nummer 3 då. Får vi se. Mer folie och mer vatten. Mer av allt helt enkelt. Mer av allt. Den var med botten så vi får hoppas att det här fräser på det enkelt. Ja, tryck till den jävla skiten också här. Så. Titta, små bajskorvar i. Ja. Bajs. Ta en slurk du. Släpp inte ut gasen här nu. Ska jag gasa ihjäl det eller? Jag tror inte det blir något för det här. Det var dålig kaustiksoda av den. Blir den varm ens eller? Inte farligt. Här nere det blir ljummet. För lite soda. För lite soda. Soda stream. Here it goes. Du, jag tror den sprack. Nej. Nu är vi inne. De är lite i farozonen här faktiskt. Jag tar ett steg tillbaka. Det känns bäst så. Men you can be the... Ja, då är det tagning nummer 2 här nu då. Vi får se bland all de jävla mygg här och... Sabar! Jag vet om inte hos det. Vilken ska vi börja med då? Yeah! Då har vi tratt. Den står ju ändå här så ståtlig. Ja, ja. Varmvatten har du gjort. Jajamän, men vi kanske går bort hit till preppstationen här. Ja, nu jävlar här. Så vi går bort. Nu jävlar ska det fan smälla. Ja, men det smäller ju. Det blir bra. Det är mitt i blastzonen för den gamla kameran så att säga. Vad fan behöver kork? Jag la den där så länge. Ja. Men den var skruven som där. Mr. Muscle. Mr. Ringmuskel och vatten då. Får vi se hur det är. Och lite aluminiumfolie. Hur mycket som var det? Ja men det borde räcka va? Tror du inte? Ja, men vi ser, vi har 4 flaskor te. Eller 3 flaskor te. Nu börjar det fan bubbla då. Du, vi tar den här och den kan jag ta hand om då. Du, tänk på att det kan... Nu jävlar, nu är det, titta! Jävlar! Det här kommer smälla. Där ja! Nu snackar vi! Som bussan sa det! Retake! Oh, jävlar, nu är det, titta, jävlar, det här kommer smälla. Där ja, nu. Det var fan bra. Det var lite mer success nu faktiskt. Jag hoppas inte grannarna hörde. Vilka jävla grannar. Jag vet inte, jag ser ingen. Åh jävlar, nu spillde jag ut lite där. Helvete, det var någon som körde korklöst här. Det var ju korkat. Alin heter det. Ja just det. Vart la vi? Vart kunde jag den? Ja men när vi fyller på här nu och tar nästa bara. Det är inte så jävligt.
Ja, ja. Får du lov att vara en zero? Du gjorde det så bra så du får göra det igen här då. Ja, men du kan ta en annan där. Det bästa med flugan är att de tycker också om den här fången. Ska du ta den där? Ja, ja, men den är vattensäker. Nej, ja, jag är osäker. Det borde räcka, va? Jag kan ta den. Jag kan ta den. Jag kan ta den här också. Så. Och så, give it a good shake! Nu jävlar. Yeah. Hello. Nu jävlar. Jävlar. Vilken smäll. Det är du. Det fräser på bra här. Ta ett djupt andetag. Ja, det är nyttigt, sådär. Det borde ju inte bli värre än koldioxid det här, eller? Eller? Det är så maskigt och bra det här. Ja. Jajamän. Tror du det är lätt att göra sin populär i alla fall? Du tror det? Någonstans bor det väl något grottmongo som tycker att det är otrevligt. Men vi hälsar dem välkommen. Ja, fram med nästa flaska. Men nu är det inte att... Alltså, jaha, då är det byte här nu då. Nästa mongo för sprängning. Hillbilly style. Vänta, körken kanske så. Ja, körken vill jag gärna ha. Körka då. Men då med sprängning. Ja, vi tar lite te här, va. Lite te. Det är ju fräs i roligare här. Ja, den... Nu blir det mycket här då. Så, och så får du den utav mig. Fräsk. Step away. Håll inte för mycket nu bara. Jo, det blir gaser där och. Oj, den la sig. Det blev en liggare av det där. Satans flyg. Och fanstyg. Den sväller, den sväller. Men ingen pang. Du tog starka plaster. Kör över bilen. Nu kommer den ner som helst. Jag ser att du... Nu är det fan nere. Botten är rätt svulsten på. Det känner jag igen. Vad smäll då för bövelen. Nu har vi ju lite kört in, eller gjort bort oss här ifall det lite smäller där. Ja. För det är liksom vägen ut däråt och bilen står bakom oss. Men om jag preppar en handgranat här tänkte jag. Handgranat! Fan, det är på. Fan, tömde den där istället. Ja, ifall att menar du? Ja, let's go safe. Let's finish off with a bang. Vi kan spara lite till nästa gång. Om vi överlever det, ja. Oj, det blev lite dumt där kanske. Ja, så är den jävla flaskan som projektil i ansiktet också. Kastas med käring. Nu smäller det. Så in i helvete. Kastas med käring. Nu smäller det. In i helvete. Vi månar om djur och natur. Egentligen. Den har deformerat sig. Det är varmt här. Helvete, jag har ju inte fingrar så det räcker. Det var... Men du, vi... Vi måste spara den. Nej. Jo. Så vi sparar den i arkivet menar du? Vad vet du om? Dildokvinnan.
inte filma mig. Nej. Oj, jag tror jag spanade en slurk. Ja. Helvete vad det kliar överallt. Förbannade knott. De dras till mig. Jag är så naggande god. Kliar lite med kameran. Ja, nej, men man får gå till historiska arkivet så att säga. Ja, men vi måste jämföra den med en... Jag har något mer att tillägga. Kids, do not try this at home. Jo! Här då.